Välkomna ni där hemma här till Ullevi i Göteborg. Ett soligt och varmt Ullevi. Nationalarenan för rock av det stora arenaformatet, som man nästan kallar den här platsen. Bruce Springsteens Home Away From Home. Här har vi samlats idag för något som kallas för The Big Four. Och det är fyra stycken orkestrar från Amerika, eller hur? Linnea Olsson, hårdrockskribent i Svenska Dagbladet och i branschorganet Sweden Rock Magazine. Vad är det för band som väntar oss? I kväll ska vi se fyra av thrashmetallens största. Mm. Vi börjar med Anthrax, sen är det Megadeth, Slayer och Metallica. Mm. Och vi har drygt 55 000 som kommer vara på plats här sen. Ja. Det är ju nästan som att man tycker att Sverige går man ur huset dessa dagar. För bara två dagar sedan så var det fullt här för Iron Maiden-konserten. Peace and Love drog en rekordpublik. Och det har också varit andra evenemang som har skett i musikens tecken. Ni som är intresserade av att sparka boll, vi kanske bara ska lokalisera oss. Vi befinner oss alltså precis ovanför det som kallas för spelaringången. Det var inte här Örgryte mötte Landskrona 58, det var på Gamla Ullevi. Där uppe har vi den så kallade VIP-läktaren. Här inne så är bandens loger och ja, det är väl ungefär det som... Vi har en scen också. Vi har en scen också, där borta. Där borta. Och ni ser ju kanske lite vad som håller på att hända där. Men det är en speciell kväll, Linnea, va? En ganska historisk afton kan man väl säga. Ja, alltså de här fyra banden har ju väldigt mycket historia bakom sig. Mm. De tre av dem firar 30 år som band i år. Mm. Och det ligger diverse konflikter och draman i historien. Men nu står de här allihop fyra med lite, ja, lite sviktande laguppställning. Men det är de här fyra banden. Så vi ska säga att om man vill ha svar på frågor, då kan man mejla in, eller hur, till... Just det, till adressen metall@svt.se. Metall@svt.se. Med ett L. Just det. Just det är viktigt. Vi försökte få in adressen carryfuckingking@svt.se. Men... Eller dave.mustaine. Just det. Ja, som Linnea säger, det här är alltså fyra stycken band som faktiskt förändrade hårdrockens förutsättningar för alltid. Och de står tillsammans här. De har gjort några av de största, inte bara hårdrocksalbumen i mitt tycke, utan också de absolut största rockalbumen. Och några av musikerna som vi kommer att säga ikväll är, eller i alla fall var, några av de bästa av sin sort. Och thrash metalen är intressant på flera aspekter. Om jag skulle bli lite så här kulturjournalist skulle jag nästan kunna säga så här att man går in i ett 80-tal av... det kalla kriget, kärnvapen, terrorism, allt det där speglades i det som blev thrash metal. Kanske framförallt hos Megadeth och Metallica då. För att göra en jämförelse, Linnea, om man skulle säga att Big Four i någon annan kategori, vad skulle det kunna vara då? Ja, det finns ju hur mycket som helst. Mm. Vi kan ju göra krautrockens Big Four, Faust, Can, Amon Dyl och Tangerine Dream. Mm. Eller? Dansbanden, har du någon på dem? Ja, det skulle i så fall vara Striplus. Jubilerar ju i dagarna Thorleifs, Skytts och Lasse Stefans. Kanske det. Iron Maiden. De stod här på scen för bara ett par dagar sedan. Och det tycker jag är extra speciellt, måste jag säga. För att sist vi gjorde det här på Sveriges Television, denna årets kungabröllopssändning, var ju faktiskt med just Iron Maiden. Det är 7 år sedan nu. Och att det blir lite speciellt i år är ju faktiskt att utan Iron Maiden, eller hur Linnea, så hade kanske inte det här låtit som det låter. För de är kronjuvelen i den genre som kallades för The New Wave of British Heavy Metal. Alltså den nya vågen engelska hårdrock. Det som hände efter Black Sabbath, som egentligen betyder allt i hårdrocken tycker jag. De inspirerade alla de här fyra banden. Det är det de har gemensamt, eller hur Linnea? Ja, alltså New Wave of British Heavy Metal markerade ju en stilförändring inom den hårdrock och hårda rock som redan fanns på 70-talet. Ja. Och du nämnde Black Sabbath. Så om man utgår från Black Sabbath så blev det lite hårdare, lite snabbare, lite mer nitar och läder eller denim and leather. Ja. Så det var ju just band som Iron Maiden och Saxon
som tillsammans med punken låg till grund för det som blev thrash metal som vi ska kolla på ikväll. Mm. Och sen spetsas det här till lite ytterligare då med dödsmetallen som kom senare. Just det. Det ligger naturligtvis väldigt mycket förberedelser bakom ett sånt här evenemang och arrangemang. Jag säger välkommen hit till Thomas Johansson. Tack ska du ha. På Live Nation och till Tor Nilsen på Live Nation också. Här var micken. Om jag bara tar först en kuggfråga här. Jag vet att det här är två herrar som har en fäbless för Bob Dylan och Bruce Springsteen. Om ni tar ett gäddmått på hur stor er fresh metal-samling är hemma, vad har vi då, Thomas, du börjar? Flera meter i vinyl och flera meter i CD, absolut. Aha. Någon favorit? Ja, Metallica, ja. Maiden. Ja. Ja. Ja, de är ju tidigare, men... Black Sabbath. Mm. Tor? Ja, vi jobbar ju med både Iron Maiden och Metallica väldigt nära och representerar dem, som du vet, lite här och där i norra Europa. Och de ligger oss väldigt varmt om hjärtat och i nivå med Bruce Springsteen. Det jag tyckte var roligt ur ett Sveriges Television-perspektiv när vi frågade, eller i en diskussion, ska vi inte sända det här? Det var att det var inte så där krångligt som man trodde det skulle vara med 25 stycken advokater som liksom vänder ut och in på papporna, 6 månaders liksom huvudbry och sådär, utan vad var det egentligen som hände när... Starten var att Thomas Hall från SVT var på kontoret en dag och frågade någonting om det var dags att göra något liknande igen, och då sa jag, vi kan göra Metallica, Big Four, för de kommer hit om 5 månader. Mm. Så han gick hem och frågade i huset och jag ringde över till Peter Mensch som är Metallicas manager. Och i och med att Metallica sa okej, så var det väldigt svårt för de andra tre banden att hoppa av. Det blev tre månaders huvudbry. Det blev bara tre månaders huvudbry för Tor, inte för mig. Ja. Vadå? Vad var det som krånglade då? Nej, men det är många som vill vara med och säga sin sak. Och, ja, det juridiska vet ju ni ju redan. Ja. Det är som taxen, det är de små som biter. De går fram och tillbaka, de här paragraferna. Ja. Jag tänkte på det här med logistikern i mig blir naturligtvis lite nyfiken. Jag kommer precis från festivalen i Roskilde och sett de här så kallade när man lastar ut en konsert och när man lastar in en. Och här måste ju, här ute på scen, vi kan ju få komma på det här. Någonstans här måste det ha skett ett gigantiskt liksom lådberg med förstärkare och allt det som hör hemma på en sån här arena. När Iron Maiden skulle väck och de här fyra skulle in. Ja, det är tufft. Det krävs mycket av organisationen och det är väl det som kanske är det viktigaste för att göra ett bra arrangemang. Att ha en riktigt bra organisation. Och nu har de jobbat extremt hårt, vår personal och våra tjejer och killar. Mm. Startade väl med Metallica 8 i lördag, igår morse. Mm. Och då var Maiden ute någonstans 4 på morgonen. Ja. Och vi kommer väl jobba fram till 2 dagar till tar det ju ta bort det, så att... det är tufft. Den här utvecklingen som vi ser, enskilda konserter kanske inte går riktigt lika bra som tidigare. Just att ett festivalformat, 4 band som ikväll, en sorts Big Four-utveckling. Kan vi förvänta oss mer av det här? Kanske i andra genrer också eller i andra sorters... Det verkar den här paketmusikfesten verkar ju ha liksom flyttat in rejält. Jag tror att man kommer att se flera såna här grejer framöver. Vilka vet det är svårt att säga om, men jag tror att man kommer att kunna se det både med yngre musik som kommer, alltså typ indie, en del sådana grejer som skulle kunna vinna på att slå sig ihop och göra en större grej än att harva runt. Big Four of indie rock. Det skulle man kunna göra. Vilka skulle det vara? Om vi kör 90-tals indie då? Ett brittitals indie. Vi får väl be tittarna helt enkelt mejla in till er och tala om vilka det ska vara så vi vet det. Eftersom vi har ju koll på det här, det andra har vi inte koll på. Jättebra. Maila gärna in till metal@svt. Förslag på andra sorters Big Four-lösningar. För att de här två gentlemännen är faktiskt de som kan sätta det här i verket. Tack så jättemycket för att ni kom hit, Thomas. Tack själv. Tack, tack. Och Tor, jag förstår att ni har mycket annat att stå och i nu. Tänk mig på sport ikväll. Ha det bra. Hej då. Ja, tack, tack, tack. Hej, hej. Mycket. Ja du, Linnea. Ska vi se... Vi har ju lite fler gäster än Thomas och Tor som kommer hit under kvällen. Vi kommer ju dyka upp här emellan konserterna. Och på plats är Jonna Berg och Ika Johannesson, båda två journalister. Vi har också, ja, vad har vi fler för några? Erik Danielsson, en av dina favoritsångare från black metal-bandet Vatain.
Mycket roligt att han är här. Och så har vi också, sist men inte minst, Peter Ivers och Björn från In Flames. Mattias Hedeby kommer från Metallicas svenska fanclub. Och så har vi ju Andy LaRock som har åkt hela vägen från Varberg där han har sin Sonic Train Studios. Och han har lite intressanta berättelser om bland annat Megadeth. Klockan börjar närma sig Anthrax. Det är Anthrax-tid, men... Ja, vi tänkte kanske titta på hur det såg ut på arenan tidigare idag, om vi har ett klipp på det. Klockan är alltså 4. Det är bara en liten stund kvar till kvällens Big Four. Men Astrid, du nöjde dig inte med det här. Du är från Söderhamn och igår var du i Gelsenkirchen i Tyskland och såg hela föreställningen där. Berätta. Ja, vi kom dit i förrgår. Sov över och nu såg vi spelningen igår och kollade på de andra banden också. Jag och min kille, han är också här. Och så ska vi se de andra 4 spelningarna också då, idag och sen Italien och England och Frankrike. Varför gör du det här? För att vi älskar att se på Metallica och träffa alla härliga människor. Och... Ja. Är det bara Metallica som gäller eller någon av de andra banden som också spelar roll? Nej, det är faktiskt helt ärligt bara Metallica. Faktiskt. Då är det dags. Första bandet ut, men inte det minsta. Här kommer de. Metallicas gamla kompisar faktiskt, de träffades ju i början på 83 när de delade replokal. Och kanske tog lite intryck av varandra, här är de på scen. Anthrax! We'll be right back.
Today is a very special day because we got a guest up here, Andres. Hello, Andres. Andres, give him a little guitar for me, man. Everybody get a little singing going on there. Are you beer drinkers?
Fucking metal is still alive, motherfuckers. Yes. Yes. It's great to be here, man. It's good to see all you guys again. You guys are feeling good. You're ready. You're ready. You're ready. You're ready. All right, it's time to get a little wall dance going on out there. Come on, everybody, dig it up, man. Come on, get this shit going, huh? Get it up. Get it up. Get it up. Are in there.
Oh, thank you, man. You guys are awesome, man. Give it up. All right, all right. For those of you who don't know, we got a new Anthrax record coming to you. You like that? If you're on the internet, don't forget you can download the new song for free. All right? We like to do a song for you from that album that's not out yet. Are you ready for this one? Yeah. Pay close attention, man. You get it. This one's called Fight 'Em Till You Can't. We'll be right back.
Keep an eye out for that. September. We love you. We love you all. Thank you very much. What do we got on the top? Get up, motherfuckers. Let's go on top. All right, everybody, get up. Get up. Stand up. Say hello, motherfuckers. Yes. Hello. Yeah. Holy. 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 We'll be right back.
Taking it on, man. He wants to say hello to Andreas. He wants to say something. He wants to speak to you. God bless. Hello, Gothenburg! It's a pleasure to be here. My fucking idols, Anthrax, man. Such an honor. Scott at home with his kid and his family. God bless him. It's a pleasure to be here with you, Sweden! Bye.
God bless you, man. God bless you. Thank you, thank you, thank you. Oh. Fuck yeah! Fuck yeah! Oh, yeah, thank you very much, everyone. Have a good day! Let's get down!
vaken hela tiden. Och påminn gästerna med honom, eller du kan visa liksom till dem. Nej, nu hör jag mig själv i alla fall. Nu hör jag Thomas, men inte mig själv. Nu hör jag mig själv och ropa Thomas. Ge en shoutout. Hej Christian, det är Per. Och du vill ha micken här. Jenny, hon är van mickartist också. Sen vill vi ha en närbild på Jennys... hennes bälte där. Jag tar in dig direkt, Jenny. Så bara så här.